Hej, jag heter Felicia Jonsson och mitt gymnasiearbete handlar om pornografins påverkan på ungdomar. Där studiens fyra frågeställningar var om ungdomar blir mer aggressiva i sitt sexliv i samband med pornografin. Om mängden och den pornografin som konsumeras av ungdomar har en påverkan på deras sexliv. Och anser ungdomar att de har fått tillräckligt mycket med information om pornografi inom skolan. Samt om ungdomar känner sig pressade till att gå med på hårt sex eller sexuella handlingar i samband med vad som visas i pornografin. I tidigare studier har påvisats att pornografi kan leda till destruktiva beteenden såsom beroende och antisociala beteenden, vilket delvis lade grunden för den här studien. För att besvara frågeställningarna så delades studien upp i två delar. Dels utfördes en kvalitativ datainsamling, alltså en intervju, med barnmorskan Katarina Svensson-Flod för att få hennes expertis inom ämnet. Och delvis utfördes en kvantitativ datainsamling, alltså en enkät, med ungdomar som fick besvara frågor om sexuella beteenden och pornografikonsumtion. Studiens resultat påvisade att det fanns ett samband mellan ungdomar, aggressivitet i sexlivet och pornografikonsumtion. Mängden pornografi som konsumeras har en påverkan på ungdomars sexliv. Vidare angav respondenterna i studien att de upplevde att de inte hade fått tillräckligt mycket med information om pornografi genom skolan. Samt påvisades det att de respondenter som har sett pornografi även någon gång har känt sig pressade till att gå med på en sexuell handling även fast de egentligen inte vill. Så vad skulle jag ha velat veta innan jag började med mitt gymnasiearbete? Först och främst att endast du som kan säga vad som är rätt och fel då din handledare endast kommer handleda dig och inte säga åt dig vad du ska göra eller hur du ska göra det. Sen önskar jag att jag hade vetat att det inte är så smart eller bra att vara tidsoptimistisk under arbetsprocessen då du endast kommer sluta med att du blir stressad. Så mina tre tips till er två som ska skriva ert gymnasiearbete höst är att välj något som du tycker är intressant eller något du vill lära dig mer om. Det är viktigt att du får in allt material du behöver för din undersökning då det kommer underlätta skrivprocessen senare i arbetet. Försök att göra klart arbetet så fort du kan, då det innebär att du slipper stressa i slutet av terminen och jag personligen kan säga att det inte är så kul. Och slutligen, lycka till i höst!